Halmstad hörna gånger 4 i början av matchen. Alvåge tvingas ta undan en av dessa hörnor från återkommande Christian Jädler. Bästa möjligheten för Örebro. Paulinho med skott efter en kvart. Faktiskt matchens enda avslut på mål ifrån brasilianaren då i Örebro. Men här gör ju Carl Johan Jonsson en fin räddning. Halmstad skapade en del möjligheter på slutet av halvleken. Den bästa kom här sedan Bala fått fram bollen till Marcus Olsson. Men hans avslut går utanför i ett kanonläge. Halmstad fortsatt bara med 7 gjorda mål på 11 och en halv match i Allsvenskan.